Björn Sällström från Interpol. Vad är Interpols roll i arbetet mot sexuell exploatering av barn och hur ser du att den rollen kommer förändras? Vi har lite olika roller. Dels så har vi en rent operativ roll där vi faktiskt jobbar med att försöka hitta gärningsmän och offer naturligtvis också på nätet. Dels så håller vi på med online monitoring och sen så jobbar vi med victim identification och försöka identifiera så många barn och förövare som möjligt som finns på det materialet som cirkulerar på nätet. Men sen så jobbar vi också med, vi koordinerar stora ärenden om länder behöver den typen av hjälp. Vi kan också faktiskt till och med hjälpa till med rena tillslag egentligen, åtminstone som rådgivare. Men sen så jobbar vi också med kapacitetsuppbyggnad och försöker försöker få upp kunskapsnivån hos länder som kanske dels inte ens har börjat adressera frågan. Också hos de som behöver lite mer vidareutveckling. Vilken roll ser du att teknik och utveckling av teknik spelar för Interpols arbete? Den spelar en jättestor roll. Tittar man traditionellt sett på hur polisen har jobbat, om man går tillbaka en massa år, så kommer ju egentligen all underrättelseinformation kommer från polisen själva förr. Nu kommer ju nästan ingen underrättelseinformation från våra egna led, utan den kommer ju väldigt mycket från företag och organisationer och allt vad det är för någonting. Och i och med att det här med sexuella övergrepp mot barn också har en väldigt stark internetprägel och teknisk prägel, så är det ju jätteviktigt att dels att vi har de tekniska möjligheterna att få och dela information. Men också att man från företag eller andra delar av samhället också förstår vikten och värdet i att göra det här tillsammans med alla aktörer. Så som sagt, eftersom det är knutet till internet så är teknikutvecklingen jätteviktig. Vad är viktigast för Interpol framöver? Ja, den stora utmaningen det är ju att få andra länder som ännu inte riktigt har börjat med det här att verkligen förstå att man måste jobba med den här frågan. Då. Jag tycker att det är lite problematiskt att man pratar om det här som om det är ett cyberbrott eller internetbrott eller någonting, för det är det ju faktiskt inte. För alla de barnen som finns på det här materialet är ju det här en fysisk verklighet. Så dels så tycker jag att det handlar om att fortfarande jobba mycket med att liksom överföra kunskapen om vad det här är för någonting hos länder som kanske inte har börjat med det här. Man ska ju ändå veta att det är ju rätt få länder som fullt ut jobbar med den här frågan ordentligt. Om jag tittar på vilka länder i hela världen som verkligen adresserar frågan, så är det 6 länder som sticker ut. Och sen åt andra hållet så finns det ju väldigt många länder som överhuvudtaget inte jobbar med det här av olika anledningar. Afrika till exempel, jobbar ju nästan ingenting med de här frågorna. Och Asien är likadant då. De tar Indien exempelvis, de skulle ju verkligen behöva adressera det här. Och det är ju dessutom ett högteknologiskt land också. Så de har ju egentligen alla möjligheter att göra. Är det kulturfråga som du ser det, eller vad hindrar dem från att... Det finns så mycket i det här. Om man tänker Afrika exempelvis, så handlar det mycket om bristen på infrastruktur, teknisk infrastruktur egentligen, internetinfrastruktur. Att man helt enkelt inte förstår hur och varför man ska jobba med den här frågan, eftersom man inte riktigt har de tekniska möjligheterna. Men för mig eller för oss på Interpol är det ju också viktigt att få folk att förstå att internet är som sagt bara ett tekniskt hjälpmedel för ett fysiskt brott. Så att det är ju fortfarande viktigt att adressera frågan. Och tar man Indien exempelvis så finns det de som säger att mer än 50% av barnen i Indien har råkat ut för sexuella övergrepp. Och det finns ganska mycket barn i Indien. Så det finns ganska många utmaningar för oss. Sen finns det ju såklart utmaningar att de som också faktiskt jobbar med frågan ska bli ännu bättre på att dela med sig av information och jobba med identifieringsarbetet. Och då behövs ju också utökade samarbeten med mjukvaruutvecklare eller egentligen andra aktörer som har någonting att bidra med. Det kan ju också vara finansbranschen exempelvis för att spåra betalningar eller vad den handlar om. Björn, vad kommer du ta med dig från den här dagen? Jag tycker att det är spännande med såna här dagar, för jag brukar säga det här är inget polisiärt problem, det här är inte knutet till brottet som sådant, utan det här är ett samhällsproblem och här måste alla
som kan bidra, tycker jag också ta något form av ansvar att göra det. Så att samla ihop kompetenser från företag och polisen och organisationer och den akademiska världen är ju jätteviktigt och verkligen spännande. Så jag tar med mig det som jag har hört nu under dagen och ja, försöker fortsätta vara en bra ambassadör för att driva frågan. Tack så mycket för att du kom hit. Tack.